välkomna till Las Vegas. Vi står här idag för att vi ska följa Klara Hammarström som bor här. Hur ser egentligen livet ut när man bor i Vegas? Vi ska följa med dem på en hel dag som både innefattar bästa kaféerna, vi ska hem till dem och få en house tour och vi ska även få följa med på en hockeymatch. Så det väntar ett maxat avsnitt, så häng med så möter vi upp dem. Welcome to Vegas. Alltså fy fan vad trevligt. Visst. Alltså Vegas, det känns så spännande. Men det är så alltså vi är mitt ute i öknen. Jag vet, the desert. Alltså bara bergen runt oss. Nej, men det är helt otroligt. Och jag trodde inte det här skulle bli av. Nej. Vi stod där hemma i min lägenhet och bara så här, ja men kom till Vegas. Kommer det här bli eller inte? Ja. Så står vi här Ja, nu. står vi här. Vad är det vi ska börja med idag då? Ja, men nu befinner vi oss i Summerlin downtown. Ja. Det är här liksom man bor lite mer. Okej. Ja, så att Här strippen... hänger man lite eller? Ja, men exakt. Det är lite som att man skulle säga att det här är typ... nu vill jag ta ett Stockholmsscenario, men alltså nu är vi liksom i... Vad fan, folk bor ju i city också. Ja. Men nu är vi i Danderyd. Ja, men jag fattar. Här liksom hänger man Exakt. möts, man dricker kaffe lite så Ja, eller? här är Strippen, där är man inte så ofta eller? Nej, strippen håller man sig ifrån. Det Om man håller man bor sig här ifrån. så, Ja, jag så fattar, är det jag här fattar. liksom hometown. Ja. Så tänkte vi ska börja på Fine Company och ta en liten kaffe eller matcha. Asså! Lite så Och vi är så Vegas-grej. soliga och Jag härliga. vet, Alltså du är så... Ja, du men, ser lite så... I woke up like this. Alltså, har du alltid så mycket färg och fint? Ja, men det har jag. Är det här någon fin bikini du Det här är har en på dig, typ, bikini. eller? Jag tänker vi ska hem till mig och sola lite. Och så spännena. Ja. Fy fan vad fint. Spännena sitter i håret för att jag har inte fixat håret sen du var hos mig. Så att jag har sparat det. Så du har sparat så att you jag ska have push challenge. this up. Ja, för fan. Yes. Gud vad trevligt. Ja, men Okej, men en, låt oss gå in och ta en kaffe till att börja med då. Matcha är ju det man tar här Okej, matcha är det i man tar. Vegas. Gör man eller det även i Vegas? Det är Ice coffee, alltså you name it. Okej, Allting ska vara cleant. Ja, allt ska vara Ja, allt ska vara cleant. Oh Gud, du har my liksom beställt god! Vad sa hon? Men alltså- Sötpotatis? Ja, det här är sötpotatisfoam. Alltså de här ser ju helt otroliga ut. Skitgoda. Fan, jag kanske skulle tagit en strawberry, men det tog jag ju 2. Skål. Nej, det där tycker jag ser jättegott ut. Ska vi? Skål då, eller? Vi Skål. öppnar den här. Det ser så trevligt ut. Det är så roligt att det är... Du får göra så himla roliga grejer nu. Visst. Ja, du bara är här i Jag USA. tänker bara... på det när man får vara här och bara wow, vilka jävla Wow. grejer. Okej, vi smakar det. Ska man dricka så här då, eller? Tycker du? Ja, men vi prövar. Kanske jag gör så här. Hur smakar din sötpotatis? Oh my god. Var den god? Ja, alltså det smakar ju... Sötpotatis? Det smakar ju någonting... vet Det inte. smakar skum så lite. Skum. Skum. Ett litet skumt. Hur mycket är du liksom ute så här och på café och umgås liksom så här? Inte så himla ofta. Nej, du är inte. Nej, alltså Är du en sån hemmaperson eller? man blir det. Men nu har solen kommit ut. Ja. Det kanske ändras lite grann. Ja, För kör. du är ju fortfarande mycket i LA för att du jobbar och liksom gör musik och grejer, eller hur? Exakt. För du har ju bara, nu innan vi såg så har du ju varit där flera dagar. Ja. Vad tycker du är skillnaderna? Mellan, LA och här, och vad gillar du egentligen mest? Alltså jag skulle säga att jag helt 100% Vegas. Va? Jajamän. Men berätta varför, jag måste förstå det här. Okej, men LA, alltså det är väldigt stort LA. Det är väldigt svårt att hitta sin plats där. Och jag har inte ens försökt hitta min plats där, liksom boendemässigt. Men trafiken, alltså Vegas, vi har no traffic. Vegas är rent, enklare bara att vara här, tänker jag. Ja, det är det. Du då? Du har ju bara fått liksom... vatten och sånt? Ja, vattnet är ju nice. Men hur ofta är man vid Santa Monica då? Det är så här, det tar också typ 2 timmar att åka ner till Santa Monica. Och då är det så här, okej, då har vi varit här, parkera bilen. Alltså jag har suttit i kö timmar för att ta sig ner till Santa Monica och det hållet. Men hur tycker du liksom kulturen är här då? Åker man mer till såna här ställen då där det finns typ så här träning, kaféer, butiker och sånt? Det finns ju allt här som också finns i LA och i New York. Ja. Men då på liksom en kvadratmeter. Inne på strippen, du hittar alla restaurangerna. Du hittar alla entertainer, alltså du kan ju du kan gå till allt liksom. Och du kan hitta golfställen, du kan shoppa, allt ligger bara så här kompakt i mitten. Du fattar vad jag menar, lite så. Jag lite så här nu när jag ser det här, för vi har ju bara varit här ett dygn nu. Och vi har ju bara sett strippen. Och det är ju speciellt. Men det är det ju i liksom New York eller vart du än är på sådana delar. Exakt. Alltså det är ju mycket ljus och det är mycket grejer. Men det är ju en liten sjuk värld. Det är det känns verkligen som låtsasvärld. Det är verkligen låtsasvärld och det är så. Men här känns det ju mer som ett vardagsliv. Jag förstår Exakt. det. Och det här hittar du typ inte någon annanstans i LA.
du kan absolut åka till så här, eller liksom Studio City ja, är ju precis, nice typ liksom. Men då är allting också så liksom, allt är så pricey. Allt är så liksom Tycker du det är billigare här? mycket billigare. Och det är också mycket billigare att bo och vara här. Ja, för det märkte vi med hotell till exempel. Ja, det gjorde det. Mycket billigare hotell här än i LA. Är det även så med hus och sådana grejer? Allt. Alltså om jag åker till LA och bara jobbar i 2-3 dagar, checkar in på ett hotell eller bor hos en vän, så får jag först och främst räkna med väldigt mycket trafik. Ubern kostar dubbelt så mycket kanske. Kostnaden för att äta, alltså bara allt sånt är väldigt mycket dyrare. Och det börjar ju folk inse, så att efter corona så är det många som har flyttat hit. Ja, men det känns som många är på väg hit. Och det är ju under uppbyggnad, hela Vegas. Alltså det här är ju något som inte har funnits. Nej, det känns som att Vegas kommer bli stort. Det kommer bli stort. Och jag hoppas att det kan vara ett ställe som också så här, musikmänniskor, det är fler och fler musikmänniskor som flyttar hit. Celine Dion bor här. Alltså många som har sin residence här har ju också liksom boende. Min producent var och gjorde Backstreet Boys album här. En av killarna bor här. Just det. Så att Ja, du det har känns allting. som att det kanske kommer mer sådana grejer hit också. För nu, vad skulle du säga är störst? Är det då alltså sport? Alltså sporten här menar jag. Samtidigt så är allt entertainment, alltså det måste ju vara, det är ju... De har inget basketlag än, så de det inte kommer. det? Nej, och de har ju Kommer. precis fått sitt fotbollslag. Ja. Det kommer 2017 bli fick så de jävla hockeylaget, stort. så att det byggs ju på byggs liksom. på. Ja, men sen så är det som du säger, det finns inget vatten här. Nej. Men hur länge är det ni har bott här? Vi har bott här i 2 säsonger. Ja. Från 2024 Just så det. har vi varit här till och från. Ja. Alex har varit här permanent då, 8 månader om året, 9. Men jag har kommit till gott och det här är första året som jag faktiskt är här och kan spendera tid här. Ja. Kommer du fortsätta med det nu? Ja, men det kommer jag göra. Nu är det snart sommar, Ja. så då åker vi hem. Ja. Sen åker vi väl tillbaka och nu kan jag vara här mer än bara 3 månader. Mitt visa ger ju mig möjligheten att jag möjligheten att vara här. Men också att jag har liksom planerat mitt liv efter att göra mig tillgänglig här. Ja. För jag måste kunna vara här för att möta människor, träffa exakt. människor. Men tidigare varit sommarturné eller jobb hemma, så det har jag åkt som en dåre. Men känner du ändå att du måste åka till LA hela tiden för det är där det ändå händer? Ja, så jag försöker ju få mina producenter att komma hit, men det är jävligt svårt och jag är så här: I can pick you up at the airport. You will love it. Yes, you will love it. We can go to the casino for a night. Men allting är så mycket enklare här. Alltså när jag landar i LA så behöver jag liksom ta en taxi någonstans. Jag behöver vänta där. Sen ska vi alla mötas och då är alla olika tider sent. Och sen ska du köpa någon lunch på något ställe. Alltså här, jag kan ju preppa. Jag kan ju liksom, vi kan äta lunch hemma hos mig. Vi behöver inte hyra någon studio som kostar 17 000 per dag. Vi kan också hyra en studio här som kostar $700. Nej, men typ så här, jag vet inte, 6 000 spänn istället för, alltså jag betalar seriöst då liksom kanske 15 000 per dag för att hyra en recording studio. För att det är inte så att folk har det själva, utan då hyr man det eller man kommer in och jobbar i en annan studio. Vet du, jag Man tycker jobbar det ska runt. bli så kul för vi ska ju få följa med dig nu. Nu åker vi först då till affären. Ja. Till affären. Och sen åker vi hem till er. Ja. Och så ska vi... Det här måste vi göra oftare, tänkte jag. Du får vara här oftare för att jag måste men komma ut lite mer. Jag känner det nu. Ja. Det kanske blir lite mer Vegas för mig. Ja, visst. Ja. Det är så enkelt att börjar leva växa här. på mig. Men skulle du säga att för i LA där känns det ju väldigt så här, hälsa, många går sin hike, det är väldigt så. Är det samma sak här? Alltså jag skulle säga att LA är väldigt så pryd. Du ser alla typer av människor, vilket är jättefint, men alla ska vara lite så speciella egna artists. And everyone gather there. Alla är lite bajsnödiga hela tiden för de är lite så, man får göra rätt kanske. Alltså så. Och så kommer man till Hollywood första gången och går där på, och gick ni där vid stjärnorna? Ja, det har jag gjort förut. Ja, men där vill man inte vara. Nej, där vill man inte vara. Nej, det är som att gå på strippen. Ja, och vi är de som fortfarande ser till så att folk åker dit. Alltså det är vi som gör om den här världen till vad den inte är och lägger ut så här jättesnygga bilder vid stjärnorna och bara come to Hollywood. Och Med matcha. Ja. Men det är väl det som är lite kul med egentligen Vegas, och att det är en stad där folk åker när de har tjänat ihop sina pengar för att ta det lite lugnt och få liksom ha kul. Den här staden är gjord för turister. Hälsosamt? Nej, de vill äta skit och de vill dricka. Det är lite kul att det inte finns några regler, men det är väl därför man kanske inte är där inne varje dag. Nej. Ska vi åka till mataffären? Ja, lite lunch. Gud vad trevligt. Jättekul när folk är här och hälsar på. Ja, verkligen. Ni bor liksom ganska nära här då, eller? Ja, vi bor 10 minuter från downtown här. Och det är väl taktiskt för att Alex tränar ju här. Just det.
Så att man vill inte ha för kort och inte för långt till hallen. Ja, det är Downtown Summerlin. Går du runt liksom i mataffären mycket här då? Alltså det är så jävla trevliga mataffärer. Alltså det är så här gröna. jäkla trevligt. Nej men frukten här är ju otrolig. Mexiko ligger ju liksom... Ja precis, det är det. Gränsar, och sen liksom. alla grönsaker. Alltså det är så jävla trevligt. Nej, och de smakar så jag vill så bra. bara liksom gå runt här och mysa. Men jag har alltså, så skulle jag mycket bo frukt hemma här, så då hade jag kunnat åkt hit, så hade jag kunnat gått här bara i 2-3 timmar. It's not you, it's the environment. Alltså det är verkligen så. Ja. För att alltså, det är inte så kul att vara healthy och gå ut och röra på sig hemma. Nej. För det är så jävla kallt. Alltid har jag frukt hemma. Ja. Det är liksom måste. Och det är ganska nice att man kan också köpa ganska så här uppchoppad frukt. Ja. Sallad finns hemma. En Det sån här finns vill jag ha. också så mycket nice såna här grejer du. Mycket så här goda dressingar. Ja. Du, vi ska kolla om de har här. en nucknam-sås. För det är när jag försökte leta upp... Nucknam? Nucknam. Vad är nucknam-sås? Det är en sån här vill jag ha. Oj, en coconut. En coconut. Okej, now we're talking. Now we're talking. Det är Jag lätt handlar att vara väldigt- hälsosam här. Ja, det är det faktiskt. För man blir sugen på att vara hälsosam. Man blir sugen. Ser du? Jag blir sugen man på gör att köpa. Ja, Och de man gör det bara, väldigt enkelt. Så här har jag massa hemma nu. Massa olika såna här. Som vi kan bara Det sköta är så ihop. jävla nice. Det är lite enklare att vara alltså. hälsosam för att det ser lite trevligare ut. Ja, men du Köpa känner hem du en- dig någonsin ensam här för att du inte liksom med alla kompisar och så? Jag skulle inte säga att jag känner mig ensam. Det gör jag inte. Men jag känner mig kanske... Hemma behöver man inte planera Nej. för att få sällskap. Utan Nej. man så här, då planerar man jobb. Och sen Precis. så, när jobbet är klart, då kan det vara så här: hej, vad gör du? Exakt. Medan det blir en annan sak. Att man måste nog planera sitt liv Och efter här får typ... man liksom... Ja, men har du make hittat effort. vänner då ute, alltså från laget? Är det där du har hittat? Ja, men vänner i laget delvis, absolut. Det är de man umgås med. Så Ja. att, jag vet inte, alltså, jag reser ju en hel del och bara gör mig busy när Alex är borta typ. Ja. Men sen så är jag ganska social av mig, typ om jag Ja, du handlar. träffar väl någon liksom här i butiken? Hello. Alltså det var någon förra veckan som jag nu snackade lite med som bara så här, kom fram och bara "What fake tan are you using?" Och jag bara "Oh thank you, I have none at the moment but if I would recommend any, Ida Varg." Swedish, Ida Varg is very good. Precis som Klara nämner så kan ju brunt utan sol göra så stor skillnad. Speciellt nu när våren kommer och man vill ha färg utan att behöva skada sig av solen. Så jag tänkte att vi ska ha en brun utan solskola. Och den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Apoteket. Och med koden Emily20 så får ni 20% vid köp över 250 kronor inne hos apoteket.se. Och man älskar att Apoteket har så extremt stort utbud. De har ju bland annat Ida Varg-moussen som är Klaras favorit och som är en riktigt bra brun utan solmousse. De har även min favorit som är Saint-Tropez och deras Express Tan för kroppen. Men jag tänkte att vi ska börja den här brun utan solskolan i rätt ände. Alltså hur preppar man huden innan man lägger på bus? Och det jag brukar göra är att jag först pilar kroppen. Så typ dagen innan så duschar jag och bara pilar av. Om det är så att man inte ofta pilar kroppen, då kan man skippa det. Men annars går jag alltid in och pilar lite. Sen när jag ska ta på brun utan solen, då tar jag först en body lotion utan parfym. Och den här från Apoteket är grym och den kostar typ 20 kronor. Och den här tar jag på delar som blir torrare. Så typ här på armbågarna, på knäna, lite på fötter, ni vet bak på hälarna. För att där suger det annars åt sig så mycket av brun utan solen. Jag kan även gå in lite så här på händerna. För att liksom fejda ut lite så att det inte fäster lika mycket. Så på delar där du brukar känna att det blir fläckigt eller fäster för mycket. Där går du in med en sån här body lotion. Så då tar jag bara lite grann och går in så här. Sen har jag då olika brun utan sol ut efter olika delar på kroppen. Så jag börjar med den här Expressen från Saint-Tropez. Jag älskar den för att du kan ha på den 1 timme, 2 timmar eller 3 timmar. Ibland sover jag med den också. Men 3 timmar räcker för att få en jättefin färg. Då använder jag moussen på en sån här för att få en jämn och fin färg. Och det jag brukar ha i åtanke det är att börja med att sätta upp håret så att du absolut inte får någon brun utan sol i håret. Och när du sen börjar, ta en klick här. Börja här där du vill ha som mest färg. Gå sedan neråt så här och jobba ner på armarna så att du sen får den sista färgen här ute. Så här, när du kommer liksom till den här delen, här har du inte så mycket färg kvar. Och så bara suddar du ut det så här. Går in så och suddar ut färgen. Till det briljanta tipset att använda en mist på händerna. För att här är det lätt att det blir fläckigt överallt, det är lätt att det blir det på fötter. Och det här kan du även fräscha upp med i ansiktet eller under tiden när du har en brun utan sol. Och en sån här mist går du bara in så här och mistar över händerna.
Alltså så enkelt, du bara håller handen så, går in, mistar över så här och då får du en så solkysst och fin färg. Du kan även gå in så här över dekolletaget, halsen. Du kan gå in över ansiktet. Och den här blir liksom inte fel. Utan här får du en så jämn och fin bränna utan att skada huden. Så jag hoppas att du fick med dig några bra tips ifrån det här. Och kom ihåg att koden Emily20 ger dig 20% på alla produkter inne hos apoteket.se vid köp över 250 kronor. Och sen så bytte vi kontakter. Men här känns det som man har så lätt att hitta, alltså men folk är öppna. Ja. Min kille är också väldigt social. Och Ja, igår älskar. fick han ju några nya vänner. Och jag var så, hallå? Ja, det jag är så här. trevligt. Han hade ju bara kunnat flytta hit själv och så hade han hittat några bara. Ja, men i Sverige händer inte det att man Nej. skulle vara så här, Man är inte lika öppen där. Nej, liksom. och här kan man också hitta liksom, jag vet inte, det är väl den grejen jag skulle säga tricket. Hitta det som du gör och precis. hitta vänner runt För då det. kan man hitta sin träningsgrej typ Ja. och där kanske man hittar någon. Eller på sitt favoritfik eller Exakt. någonstans liksom. Och så får man bara folk vara som väldigt du öppen. bondar med. Ja, och det gör jag i studion liksom, Ja, när jag är och exakt. jobbar. Där hittar jag folk som Vad jag... letar vi nu? Jo, Nuknam sas. Nuknam. Jag bara, Nuknam! Okej, så jag är ju ganska stort fan av att laga mat. Så Ja. det tar ju mycket tid. Jag älskar ju att laga kul mat. ju. Och det måste ju också vara så roligt här då när du ändå har lite tid över ibland. Ja, liksom. och det är ju min och min killes stora passion också när vi bara så här gör någonting. Så du ska se, jag köpte hem en helt ny ice cream maker machine. Har du? Ja, en sån här frozen Ja, en yoghurt. sån? Ja, en riktig som jag kan göra grejer Fan med. vad trevligt. Det här skippar vi. Det här skippar vi. Ja. Här är det då liksom färdiga maträtter. Så här kan man Exakt. köpa sin soppa, man kan köpa lite vad är det där Sallader. då? Kyckling, lite lax. De gör det enkelt Det va? är jävligt nice faktiskt. Då kan man bara gå här, Och köpa ta sina små grejer och inte tänka jättemycket. Men Nej, det här det kan man var också skönt, köpa opreppat så man bara kan dra in i ugnen. Ja, exakt. Fy fan vad gott det där såg ut. Ja, Chicken den där. chicken masala. Ja, exakt. Oh. Så jävla gott. Men och det jag finns tänker allt typ med. så här, ska vi köpa någon typ av... Ja, men någon sån där grej kanske som vi kan Ja. ha till salladerna. Exakt. Någon Laxen sån. såg ju fett god ut. Laxen Ska vi ta den ser här? jättegod ut. Sweet chili. Oh my god. Det blir en spännande lunch här nere i min korg. Haha. Så nu så rullar vi upp här på... Gud, ni bor verkligen precis vid berget. Ja, ja. Alltså du kan klättra upp där. Vi har faktiskt, det var Har ni det, det? vi tänkte ju klättra här Ja. och så, nu så var matchen lite tidig Ja. idag så att vi hade ju tänkt att så här, fan ska vi ta med Ja. Emily Men på vadå, berget? går ni typ hike här? Ja, alltså jag har hajkat upp här. Welcome home you guys! Welcome Gud vad home! gosigt, här Ja, bor ni. ja, Men faktiskt. gud. Alltså jag är faktiskt så himla stolt över vårt hem det här året. Ja, det förstår jag. För att det känns så mycket som ett hem. Och Ja, det gud är vad det känns som ett hem ja. Så där har ni massa Ja. familjegrejer. lite personliga grejer. Här var Varför har du en julgran kvar där? Den, jag Den vet betyder inte. något, Den eller? här är, men jag tror att jag inte velat krossa Nej. den än. Och det är ett lego. Det är ett lego, ja ja. Gillar du lego eller? Alex älskar lego. Ja, för jag tänkte på det idag när vi pratade och du var så, det är nära lego. Jag Ja. bara, hur vet du ens vart lego ligger? Alltså, Nej, 100%. Alltså, han har precis fått det här legot Okej. i 24-årspresent då. Okej. Så den här är faktiskt fin. Så den har precis börjat på. Det är The Grand Piano. oj. Så. Oh, wow. Så det kommer bli coolt. Det där kommer bli coolt. Jag kan Men väl han har säga så det. många hobbys. Ja, lite så pisselkille. pisselkille. Vill ni se på legot då som vi har? Det här är lego. Ja, Det här är men gud, ni har ännu mer ja, lego. det här är de newest in. Frihetsgudinnan, Okej. en pyramid här då. Här har vi lilla pyramiden. De har liksom inte kommit upp för de ska upp. Här sitter han och lego fixar. Här är vår utsida, baksida. Här har vi det Älskar. trevligaste känns det som. Ja. Alltså vad mysigt! Men alltså kolla Wien, att man bara ser bergen här. Ja men alltså det är härligt att Det är häftigt. inte vara inborrad bland grannar. Ja. För att det är väldigt amerikanskt att man inte har någon egen bakgård. Nej. Här har Och vi, så har ni liksom en trevlig pool. den där byggde vi upp igår. Aha. Det är en liten soffa. Ja. Jag har Är det lagt där en grejer. kall Det är ett kallbad. Vad Ja, sjukt. Är det du eller det är han? Alex. Allt som är liksom för kropp och själ, det är Alex. Ja, That's a cold herregud. tub.
Så här hoppar han i då? Jajamän. I lilla kallbadet. Typ varje dag. Ja. Och Men det i det är här bra på klimatet återhämtning. fattar jag ändå det. Jag hade också kunnat lagt mig där. Men han gör det där på vintern också. Det är den. Grillen, den är också så här hedlig. Du sa, ni hyr det här huset eller? Vi hyr det här Ja, huset. så man köper inte hus för man vet inte vart man ska vara sen. Nej, exakt. Vi vet ju typ aldrig var vi hamnar. Nej, så man kan liksom bara bli flyttad och så måste man åka någon annanstans. Exakt. Så ska du vattna några örter Det här har jag planterat precis nyligen. Rosemary. Rosemary och där har vi Hur basil. funkar det här liksom? För det känns som att det blir jävligt torrt här nu mot sommaren. Det blir jäkligt torrt här mot För det sommaren. blir ju så varmt. Ja, så Hur varmt har ni på sommaren? Alltså på sommaren här så är det ju över liksom upp mot 50 grader varmt. Ja. Nu är det 33 grader varmt den här veckan och det är liksom inte ens Nej, och det är bara för vår liksom. verkligen. Så jag Okej, hoppas så att här man håller lever. du på och... Ja, det här är tomater. Oj, vad trevligt. Det här är sweet mint for the Gillar drinks. du att liksom pyssla lite så här? Ja men det gör jag. Alltså jag har planterat de här också. Jaså? Och hade du fixat? De där kommer nog överleva bra. De här överlever bra. Och här är en liten bebis, den kan vi plantera om sen. Aj, fitta! Hur lite mycket grann. liksom tid spenderar du här? Alltså jag tänker med ditt jobb. För du har ju ett jobb där man inte har några fasta tider. Exakt, Så väldigt hur så. mycket chillar du och hur mycket är du liksom och verkligen jobbar? Jag badade första gången i poolen igår. Och jag har haft det här hur länge som Ja, helst. så Men mina det säger syskon lite. badade över jul. Var din och så där. familj här? Ja, Allihopa? Allihopa var här över jul. Men det är inte så ofta jag chillar här ändå. Nej. Så det är kul att nu är min bästa kompis här. Ja. Precis kommit Ja, hit. jättekul. Ja, så att, Men nu är vi hur ute ofta, med. hur mycket saknar du familjen? Du har ju så många av dem. Ja, men, så jag hade önskat att man kunde ha de här lite oftare. Ja. Så. Fortfarande så saknar jag en liksom balans i mitt liv mellan så här, att vara där, vara här. Ja. Och den kommer väl successivt Ja, mer och mer. exakt. Och det är en övergångsperiod nu medan jag är helt ny här. Till att så här, lära liksom, vart är min plats här. Ja. Men jag har inget emot att vara lite själv och sådär. Men jag är ju sällan ute. Även om det är varmt här längre. Då är du Den har inne. man liksom... Ja, man Men kan hur inte är jobba utomhus. känslan att man kan rivas upp ur sitt hem när som? Alltså eller hur länge ja. vet ni att han är kvar här? Nej men alltså vi kan åka imorgon. Ja, det är så. Men det För du som sa ändå, någonting om att ni hade någon kompis som bara, hej då, ja, nu åkte vi. liksom igår bara så, nu drog vi till Florida. Ja. Alltså, för mig så är det väl ändå så, vi har ju varandra jag och Alex. Så att även om han måste dra så kan ju jag vara kvar. Ja, precis. Och fixa ordning och sen så här åka vidare. Jag tycker att det är skönt att vi kan typ packa ihop ganska liksom bra. Jag tycker väl att det är lite roligt att leva med den grejen också. Förstår du? Gör det. Ja, att man inte riktigt vet. Nej. Det finns något fint i det också. Att inte vara bunden till något som, Man åker runt lite, det blir vad det blir. ja det blir vad det blir. Och så här, go with the flow. Vi vet Men inte hur det många år känns man är ändå här, med liksom. din uppväxt ändå som att du har haft det lite så också. Ja. Alltså att du har bott utomlands och det är liksom Exakt. mycket som händer. Man ska inte vara för kär i att vara så här, det här är mitt hemma. Ett hem, det är väl det som känns så jävla mysigt med det här. Att det känns som ett hem för oss och att det är en good spirit. Ja. Men ett hem är ju där jag är med min partner och mina vänner. Liksom. Och det känns som att man kan liksom ha här. Ja, så mysigt. Men det skulle man också kunna ha någon helt annanstans. Jag tror att det är för att vi har, liksom, allt som ni ser här, det är våra möbler. Ja. Så att insidan kan vi alltid ta med oss till ett annat skal. Ja, såklart. Så att, Det är bara att flytta med sig. ja. Vad är det för liten söt Vegas? Åh gud, jag sprang i Las Vegas half marathon för en vecka sedan. Nej. Så då köpte Alex den där till mig. köpte han den Ja, då? så då när jag kom i mål så var det så här. Jag har en grej till dig. Då fick du den. Vill ni se min medalj? Alltså det var ändå, jag sprang hela strippen. Jag har lite Herregud, biceps på du har det. medaljer här också ja. Ja. Alltså, Inte bara hemma. jag har ju kört Vasaloppet. Nej men gud, du har Ja. kört Vasaloppet. Jag gjorde Vasaloppet som Är det den här? reporter för Sverige. Eller Oj. Sveriges Television. Här har vi Stockholm Masked Marathon. Singer. I'm gathering them. Oj, Hur vad fin den var. Visst? Den är till och med, alltså här snackar vi Vegas, det är till och med bling på den här. Nej men alltså så fin. Så att, det gjorde Jättefin. jag lite så och sen så dagen efter skulle jag till LA klockan, jag hade ett möte klockan 9 och jag gick så här. Oh my Alltså det såg ut som jag bajsade på mig. Så här brukar du då laga mat. Jag kollar i din 100%. kyl så Ja. länge. Oh my god Emily, du bara går på kylen. Alltså jag går bara på. Vad är det här då för söta bilder? Så det här är från vår halloweenfest i år med laget. Här är min nummerlapp såklart. Ja, den har du också. De här skickade jag till Alex på hans födelsedag. Och vi har så börjat nu att samla på oss. Så jag var i Cabos och så var vi i Jebala, Så nu samlar ni olika sådana, New York. New York. Vi har börjat Och Vegas. precis. Så att det här var också på det där var Det är nyår. så gulligt för du känns så, det här känns så
vad säger man? Så Alltså här cute. familjärt på något sätt. Eller förstår vad jag tänker med det? Alltså, Ja, och det är det jag försöker det känns med verkligen så ett korten. hem. Man har magneter och liksom som man hade back in the days mer. Att det bara öppna. Innan man, oj här ser man också. Sådan Här är man- hans game day, game day, game day, game day. Så där är mars. Ja, nu är vi här va? Vänta, vi är på söndag. Där, game day. Ja. Okej. Här är kylen. Vad This is har ni the veg. alltid här i? Mjölk, alltid, tycker jag är bra. Tycker jag är bra. Tycker jag är bra. Jag har alltid frukt. Ja. Nu har vi envisats med att ha frukten ute. Men här är lite overnight oats. Yes, Som vi som du har gjort. ser nu. Ja. Så, vi har alltid jordgubbar. Ja. Vi har Ja men precis, Sallad. och typ såna här som du visade ju. exakt. Lite chopped sallad. Fan, jag det är tänkte så så här, gott. den här är jättefull, men den är fan inte så full. Det är allt som vi vill ha. Lite men där, sallad. lite sallad och Nej, men, det är därför att vi har ju ett skafferi också. Ja just det, vi måste kolla för det är, alltså om vi går in här. Ja, och sen, men alltså det här är ju den bästa glassen. Oj, Yes. glassen. Ja, det Det är jättestort här. Och så har vi, det här är det var ju semmeldagen. Ja. Och jag gjorde massa semlor. Men det här är då semmelbröd. Alltså men vi lägger mycket i frysen. Vi Men åker ju och reser. vatten och sånt, ja det har ni. Antingen så tar man ju vatten här, det här är filtrerat. Ja. Och det här är också en filtrerad kran. Just det, Och sen har jag dricker ur flaska för att annars dricker jag inte vatten. just det. Och det Här har vi mitt skafferi. Alltså det här är så himla inte svenskt. Här är, nej. Den här har jag precis köpt. Åh, Så att jag kan göra min egen... en liten slushy. Ja, och Fy jag fan, vad råkade då trevligt. köpa hem, för jag tänkte så här, men då köper jag hem lite mix. Ja. 5 kilo. Nej. 5 kilo glassmix. Det är så himla amerikanskt. Att jag var så här, om jag köper lite sån här. Och jag bara, jag hade inte Jag visste tänkt- inte ens att sånt där fanns. Nej, inte jag heller. Och jag bara, Soft serve mix liksom. Har Ja, ni men, det? och sen köpte jag, för att jag köpte den där för att jag ville göra frozen yoghurt. Eller ja, så att det jag Ja, så köpte finns där. det såklart här också. Men jag har inte använt den än. Yoghurtpulver, alltså, finns ju allt. Yes. Allt Så- finns, it's blind. Ja. Mindblowing. Madeleine. Här är ju massa elektrolyter by the way. Som Ja. vi pratade om förut. Som du bara, vi har inget. Har du sett det? Vi har hur mycket som helst. Ja, jag snor en sån här. Det här är jag. Go for it där girl, den go är. for it. Värme. Kan du liksom introduce yourself to the video? Ja, Ja, hej. här är jag. Nej men Disa heter jag. Min bästa kompis. Ja, bästis med Klara. Första gången i Vegas. Är det det? Ja, Första gången jag hälsade på mig i USA någonsin. ja faktiskt. Shame on Du har you. tjatat på mig. Ja. Hur länge har ni varit vänner? 9 år nu har vi suttit ihop. Och jag har bott i USA med Alex i typ 5 år. Hon har aldrig kommit på besök. Never. Men nu, Men oj, bättre där sent ligger än det. aldrig hörni. Ja! Bättre sent än aldrig. Gud vad trevligt. Nej, du vill inte det. Nej. Vi ska mercha upp Emily sen med Vad är lite det här? Vegas Golden Knights Ah. cap. Oh. Matcha. Men gud vänta, jag har en tröja du ska få. Ja, ska jag? Den. Oj, vilken fin! Alltså, Look at you in Vegas! look at me in Vegas! Oh my god, jag With kommer the inte komma någonstans. Det golden. kommer... Alltså största fanet. Det här är min tröja. Är det? Ja, nej. Men vad ska jag ha då? Du får en annan tröja. Jag ska, vi får göra oss ordning till matchen och Ja. vad vi vill ha. Herregud, vi måste laga mat, vi måste göra oss i ordning. Men vill vi ni måste ha en sätta om quick round, hår. eller? Ja. Ja, jag måste Vad bara... har vi här nu? Fysaliumfrön. Ja. Eller är det det? Ja. Ja, Fiberhusk. fiberhusk. Usch vad äckligt. Vad Jag gör det här fan varje gör du? I know, I'm doing this every day. Det här är jättebra för magen för att det finns ingen fiber i USA i maten. Här, kolla på den. Så det är därför man kommer hit och man blir helt fucked up. Men gud, det blir inte För alla jag. IBS-människor Kanske inte bara som behöver finns fiber. i hela... Men chiafrön och sånt då? Nej, det är inget. Ja men det kör jag ju på morgonen. Eller jag är ingen clean girl, alltså jag äter det som finns egentligen. Men när jag väl kan så... Det där ser så fucking äckligt ut. Okej men jag tar en quick round då, tar för en vi ska quick ju round. snart Yes, rum. yes, yes. Okej, här kommer man in. Det här är vårt nedervåningen sista som är kvar. Det är ett Ja. gästrum. Alex mamma och pappa bor här när vi är här. Och här finns det ett badrum och dusch. Ja. Så att nedervåningen har vi liksom också så att Och man här kan har ha... han sina fina. Ja, de där ska ju på väggen så vi har Ja. en uppe på väggen nu. Ja. Och ja, Det är hans lilla här har hockeyrum. vi lagt in lite. Forward eller back eller vad spännande. Han är forward, så att han är right forward. Så det här är Jersey, vårt gamla lag. Just det. Så då har vi placering New Jersey. New Jersey. Yes. Här har vi grovhallen, gästbadrum. Yes, badrummet. Jag fick det upp igår så att Ja, vad fint. Och så här ska ni ha. ja, lite tavlor. De andra två. Fin. Här har vi
bara vanliga hallen, nederhallen. Direkt för påsk. Ja, jag tänkte så här, när kan man börja? Det kan man börja tidigt. Det kan man börja tidigt. För att det är antingen jul eller påsk eller halloween. Och däremellan så finns det ingenting annat. Alltså här är det alltid en högtid, det är därför jag vill bo. Ja! För och det är att alltid man så här firar all out. alltid något. Så här har vi gästbadrum, eller gästbadrum till... Här bor Disa nu. Här bor Disa, här inne i hennes rum. Ja, och Gud vad mysigt. min extra garderob här, eller alla garderober är extra Gud, ni har så garderober. mycket liksom extra rum. Det är verkligen gjort för att folk ska komma och hälsa på. Ja, och det är väl mysigt för att... Hur fick din familj? De bodde inte här allihopa eller? Nej, här bodde min lilla syster och min lillebror, och sen så bodde min tvillingsyster där. Och så bodde Alex föräldrar här nere, och sen så hade vi typ 2-3 andra hus. Här är kontor och... Så går det när man har många syskon. Kontor och lego. Men Här är vart också sover så här ni? lego. Har vi sett det? Nej, vi är master bedrooms. Jag vet inte hur det ser ut. Lego. Men gud! Ja, du vet det. Lego. Det är lego fucking överallt. Ja. Då förstår jag att du vet vart legobutiken ligger. Ja, verkligen. Här är Alex. Cutie. Ja, cutie. Det här är Alex bästa kompisar som också spelar i Vegas. Okej. Så att det här är William Karlsson. Ja, William Karlsson, Alex, och sen har vi OP som är deras gemensamma kompis. Williams... Men de spelar? Ja. Eller? Och här är deras 2 små barn. Ja, Och de bor också Beckham och här Max, runt omkring då? Ja, de bor grannar med oss. Och här kör du lite sång också? Ja, här är hemma-studio setup. Yes. Så att det är lite allt i ett. Ja, här har vi inte varit jätte... Vad är du liksom aktuell med nu? Alltså Jag har du något på gång? Jag har massa nya grejer på gång. Jag försöker verkligen nu att bara få klart mina sommarlåtar. Typ. Just det. Jag ska släppa, tänker jag, i april. Och sen i januari, februari, mars, april, maj, juni. Typ så var 6:e vecka från april. Gjorde en Midsummer Song som jag tänkte ska släppas till... Ja, den är lite härlig. Jag kan visa den sen. Jag har inte telefon här. Midsummer. Nej, men jag skriver musik nu med nya producenter och hittar fortfarande liksom mitt team här. Ja. Har du hittat något bra? Jättebra. Jobbade Gud, vad med en kille som mörkt. heter... Ja, jättemörkt. Jag jobbade med en kille som heter Nate igår. Han var med och skrev Beyoncés Texas Hold'em. Oj! Jobbade med Charlie XCX. Hur liksom hittar du de här personerna? Ja, men genom... vet inte, alltså... Man bara... Ja, mina producenter låter... Det är därför typ jag är här, för att komma i kontakt. De vill ju också skriva med folk. Med en svensk otrolig tjej. Exakt, the next upcoming. Exakt. Nej, men jag har grindat nu. Det är det folk är såhär, vad gör du? Men jag håller på att bygga saker som man kan... Ska vi bädda vid den? Nej, men alltså, Alex åkte senare än vad jag gjorde. Så. Du. Ja, det här är vårt sovrum. Ja. Vi håller det mörkt för att det går typ inte att få rum mörka här. Och Nej. i USA så har man ju typ inte... Det är därför man vill bo här. Alltså, tänk att säga så i Sverige. Ja. Det går typ inte att få rum mörka. Alltså, Okej, nu får ni se kaos, för det här är kaos. jättegärna. Okej? Oj, ni har varsin. Ja, men jag får gå runt där. Men vi är fan ute och reser hela tiden. Jag vet... Så här är typ hans 3. garderob. Här är Alex garderob. Ja. Det är i alla fall lite så. Är lite mer städad eller? Ja, tycker jag. Ja. Men vad fan, vi byter ju om i alla andra rum. Det är det. Ni såg ju gästrummet där nere, det är där vi byter om. Okej, mitt badrum. Ni får inte shamea här. Jag har inte varit hit än. In här. Du har inte varit hit än? Jag har inte varit hit än. Ja, väldigt amerikanskt badrum. Alltså stort med de här dubbel... Ja, Det älskar. känns som alla har så här. Ja, det är så enkelt. Hur mycket har du tagit med när du har din skincare? Alltså- Om jag minns den senast så hade du så 2 produkter för ansiktet. Ja, nej, alltså här är jag bara, oh my god, jag har massa grejer överallt. Nej, men skincare, alltså jag köper och bara lämnar saker. Ja, det var ju typ exakt det här du hade. Exakt, jag bara Det har var ju massa exakt de grejer. här. Var det inte så anti-age som jag sa till dig? Jo, och det var typ såhär, ja. Stop doing this. Nej, men hallå, skickade du ett paket till mig? Eller Ja. var det någonting? Ja, Glow ID. Ja, så jag fick ju aldrig det. Va? Nej, det är någon För som har vi snott det. Jag fick aldrig det. Men det är lugnt. Men jag menar såhär, det är taskigt av någon som tog det. Jag vet, jag har fått så mycket sånt snott. Alltså, Där är ju pillerpersonen. ja, det här är I egen hög person. The Gas Relief och alltså, ja. Funkar de? Gas Nej, Relief? Nej. alltså det är fiberhusk. Fiberhusk. det är fiberhusken. Ja, det är det man ska ha. Alltså, Herregud, men alltså du, ja. Och Det det är är- Batisterna är stor här. Ja. Eller vad heter vet jag väl. det? Okej, men det här är liksom... Det här vill Jag du har inte ju liksom visa. alla olika... Nej, det här är mitt liksom... Jag har inte så hunnit packa upp än. Liksom, Men det är likt i din lägenhet skulle jag säga ändå. Det är jag bara lite åker så. fram och tillbaka och så, Ja. så blir det.
Du är inte jättebred. Men du, en grej. Ja. Ni har ju så jävla sunny. Kan vi bara titta i den här en gång? För du skulle visa mig den här. Ja. Jag Du bara, sprang förbi. Men kolla, hon går också och städar hela tiden. Okej. Trevligt. Har du lika fina kläder här? Ja, det har du. Som du har... vad cute. Ja, som du hade Men hemma. det är så här, jag har en liten mix av allt. Ja, där Titta var det här ändå liksom. lite Gina Tricot. Ja. Någonting. Ja. Här är fin. Sen har du sån Hermes. Men så här, man använder Kolla typ här. inte så mycket grejer. Dior-tröjan. Den här är fin. Jätte. Visst. Det här är så här One Piece. Chanel-jacka. Den här är Fy också fan en... Nej, vad fin. Men vad fan, jag går ju ändå runt så här. Ja, jag I det jag fattar. köper på liksom... Men här kan du också känna att liksom, det känns som mode i USA. Där är man inte lika... Kanske Nej. i Vegas. Vegas, man För kan jag dressa såg typ sig. tjejerna igår. Jag bara, de har ju ändå så här fina klänningar och så. Ja. I LA där känns det mer som folk hänger runt i träningskläder. Ja, det är mycket Vilken träningskläder. otrolig. Firma. Men det är svårt att använda tycker jag för att man är så rädd om grejerna. Ja, jag Nej vet. men det är precis som du säger, här kan vi ju dressa upp. Ja. Det borde ju också bara lägga in ett kol och bara så här, gå ut och känna dig... Exakt. Alltså, LA är inte alla har korta klänningar. Exakt. Igår var vi ute på Höga middag. klackar. Ja, det kan man ju ha. Men blir ju ganska Ja, vad fin de här var också. jättefina. De här är Kolla. cute. Här är du ändå så städad och har liksom... Ja, lite. Men, ja, det blir ju... Man bara kommer hem och slänger in grejer. Men det det är är- liksom ordning på vissa Det grejer. är lite olika grejer. Ja. Men det jag skulle 100%. fråga var, Ja. är du duktig på SPF nu när du är i solen hela tiden? Ja men det är jag. Jag tycker dock att det är... jag tycker dock att Acos grejer är bäst. Så jag har typ så här face lotion. Ja. Så, alltid. Och sen har jag typ någon Sissel Ja. som jag sätter på Men mig. du kör liksom. Men ibland inte, ibland ganska... Men idag har jag ju bara solkräm på mig nu. Ja. Ingenting annat. Och då köper du typ med? Alltså Aco typ? Ja, eller? det gör jag. Deras face, just det. du vet den lätta. Klassisk. Ja, Ja. så jävla bra. Nej, det här är... Du utnyttjar inte amerikanska shopparna som jag gör? Nej. Oh my god! Så här finns det liksom bärs och grejer. Ja, det var mycket bärs. Yes. Men, Vad heter en det- Sprite här? Ja, en Sprite kanske. Men kolla här då. Här kan man ju ha Eye ansiktsmasker. Hörni. Alltså, a lot of them. Och eye patches. Alltså det här är min dröm. Sitta så här och bara... Är det här din dröm? Sitta Ja. och få håret fixat? här. Ja, det här är det bästa jag vet. Ja, det är ju inte tråkigt. Det är inte tråkigt. Men det är också det som är det roliga som du sa, att i USA för någon att sätta om det här håret, det tar liksom... Det går inte. Ja. Det är 4 timmar. Det är 4 timmar och det är ont. Alltså det är Jag bara så här, vet. det är smärta. Jag vet inte hur de gör Det är liksom. inte så bra. Nej. Alltså kanske det jag ska flytta hit och börja som frisör. Alltså You det know- sa ju skitmånga. Nej, för hur många blondes finns det inte här Jag också? vet. Och typ och så här, alltså alla du vet som jag pratar med, alltså i LA och så av Rebeckas kompisar där. Ja. De bara, alltså skulle en så frisör som kan den Ja. typen av hår, extensions. Ja. De bara, så du hade kanske tjänat så jävla mycket pengar. ja, alla kändisar. Jag hade fan gjort det om jag var du. Varför har inte jag tänkt Jag på skulle det? gjort det, gör det. Gör det. Ja. Gör det. Nu typ när du har liksom din bästis här, du har oss här. Kan du då känna att så här, när alla åker, att du blir så, fy vad jobbigt. Att man saknar för hemma. Alltså typ när min Kanske man har sina familj var kompisar här hela över tiden. jul, du vet, det jag pratade om. Då var det så jävla skönt när de åkte. Alltså det var så här, Jag förstår. för då, det var så himla intensivt där. Men, nej, men jag tror att jag matchar in det ganska bra ändå. För att när jag väl är här nu och ni är här, du åker hem om 2 veckor. Och sen så har jag massa grejer som jag behöver fixa klart. Och kommer vara i LA fram och tillbaka. Och sen åker jag också hem i april. Just det. Och sen åker Alex iväg. Så då har man ändå planerat lite grann. Det är inte så att jag sätter mig här utan jobb i så här Nej. 3 veckor och bara, vad ska jag göra nu? Nej, Utan då såklart. kan jag vara hemma också. Det är inte någonting som håller mig här heller. Nej, som då nu de här veckorna då jobbar du lite mindre eller så ni kan hänga? Kommer du åka till LA nu under de här veckorna Ja men också? nej, jag kommer ju... Så att på fredag, lördag så har jag sessions. Vad är det för dag idag? Det är söndag. Det är söndag. Vad Så- menar du med sessions? Vad säger man? Sessions är skapande av musik. Så då har man planerat ut bara musik och då har man en studio bokad. Och så ses man upp vid en tid och sen så jobbar man hela dagen. Och hur Borta. hittar du då de här personerna? Alltså hur
Hur kommer man i kontakt? Är det någon i Sverige som hjälper dig? Just nu så gör jag allting själv. Okej. Jag har haft en manager här i LA i några månader som har haft ansvaret att connecta och vara den som är så här: Hi, I'm working with Clara, who's up for sessions. Ja. Så att man vet väl lite grann vilka som bor här och alla... Träffar man då olika personer på de här session? Ja. Man skapar liksom med olika personer? Så det är ju det första. Då måste du först skaffa dig sessions Ja. för att sen också liksom fatta vilka personer är jag matchar med. Vilka personer är man vill jobba vidare med. Och sen jobbar du vidare med de personerna som du klickar med helt enkelt. Men känns det som en tuff bransch här? Ja, det är en jättetuff bransch. Är de snälla liksom? Jättesnälla. Okej. Alla andra man jobbar med är ju också så här. Alla vill ju såklart skapa nästa stora hit liksom. Ja. Men det är en djungel med att få... Jag vill ju jobba med de bästa. Ja, Och det gör jag ju just nu, vilket är jättekul. Ja, du gör det? Ja, det gör jag verkligen skulle jag säga. Alltså jag har fått chansen att hoppa in i många bra sessions med namn som... De gör absolut många bangers på Billboard och Grammys. Liksom. Så att grinda där och försöka få till... Hitta ditt sound Och det man försöker då är att liksom skapa en låt som kan bli en hit. Eller liksom nya exakt. låtar liksom. Och hur funkar det här då? Betalar du de personerna eller får de en del av den här låten eller? Så det fungerar ju väldigt olika. Man jobbar emot att få till någonting som man kan släppa sen och så får man betalt när det blir släppt. Så ingen får någonting i början? Nej. Och inte de heller? Nej, ingen får någonting i början. Alla jobbar ju emot att det ska bli någonting som man släpper som blir tillräckligt bra. Ja. Och det är väl det som är ganska kul att gå in i en session då att skapa någonting som om det inte blir tillräckligt bra då kommer inte vi tjäna pengar på det. Så att alla jobbar ju varje dag som att idag skapar vi någonting som... Ja, och alla jobbar verkligen för att det ska bli så jävla bra som möjligt. Liksom. Exakt. Men tycker du ni har hittat en bra balans här hemma med att ni båda har verkligen karriärer? Men alltså vi grindar fortfarande, både jag och Alex. Vi har inte någon av oss slagit Ja, men igenom på det sätt som vi... Det får man väl ändå säga att det är alltid relativt här i livet. Verkligen. Så Mello och lite grejer men annars Ja. så nej, jag har inte slagit någon. Nej, men det finns ju liksom och man sätter ju alltid ribban högre och högre. Såklart. Men jag har inte hittat hem än skulle jag säga. Och det är väl det som är det spännande med resan man gör också. Och samma så Alex. Alltså jag tror vi har våran primetime om liksom något år. Eller 1 år, 2 år. Och det är också väldigt kul. Att tänka så att man... Ja. Och han är ju väldigt låst ändå till det som han gör. Och jag är inte så låst. Så att min dröm är att kunna vara här med min partner och kunna göra det jag vill göra. Drömmen är, alltså om ni skaffar barn och så, skulle du fortfarande vilja bo kvar i USA eller är du öppen för liksom vad? Alltså nej, jag tror att fan det hade ju, nu när man hör och vet mycket mer om här. Alltså det kostar typ 1 mil om året att ta ett barn i skolan. Ja. So we're going home. Ja, jag vet. We're going home. Men då får man tjäna en jävla massa pengar. Verkligen. Alltså jag ser det som att det är så många år kvar till barn, även fast det kanske typ inte ens är det. Men det är liksom inte... Så hur gammal är Alex? Han är 24. Och du är? Poor boy, I'm gonna put baby. Och jag är 25. Ja, men så gud, att, det är så länge kvar. Jag tänker liksom... så här, resa, vi vill göra de grejerna och tjäna lite pengar, göra lite karriär. Åka dit, åka hit. Jag vet inte, det får bara komma. Det blir sen. Vad det blir liksom. Men det är väldigt kul där jag är just nu och skapandet musiken för att det är så himla stor skillnad från vart jag har varit tidigare. Så det känns som att jag är väldigt... Alltså, det är ett stort steg från vad jag har varit tidigare. Fast det har varit så här Mello, det har varit hits på radio. Jag blev precis liksom... Jag fick precis min första nominering till Grammy någonsin. Liksom. Oj! Ja, i Sverige. Det kom ut förra veckan. Så jag är nominerad till årets låt med On and On and On. Vilket är jättekul. Men jag känner så här, om det är i det tempot jag har jobbat hemma och det har gått så bra, jättekul. Jag kommer ju från den här fluffiga världen i Sverige, vilket är jättehärligt. Men nu är man liksom ute på fältet och men krigar. Kan du se den här Sverige-grejen fortfarande som en vinst? 100%. Ja, det är inte så att du bara, men gud, nu är jag ju i USA här och försöker. Nej. Men jag ser alltid så här, fan man kan bli bättre, man kan göra bättre. Jag har en låt nu som sitter hos Clean Bandit som jag skulle vilja släppa. Vad sa du? Som Clean Bandit håller på att mixtra lite med. Nej. Jo, så det är jävligt roligt. Det skrev jag i slutet förra året. Men alltså, för nu tänker jag så här. Vem gör det? Jag tänker så här, Sara Larsson har ju verkligen slagit stort nu. Och hon har ju verkligen sin stil. Nu blir det så här,
vad kommer vara din stil när du verkligen slår igenom? Har du tänkt på det? Ja, 100%. Det Okej. där tänker man varenda gång man sitter i sin studio och varenda gång man lyssnar på sin musik. Jo, men jag tänker så, Ja. alltså utseendestil. Alltså, Jaha, vad kommer- fattar du? den ifrån. Ja, för att jag Alltså, är ju inte... vem kommer du vara på scen och Ja, så? nej, men det är så himla enkelt för man kan säga okej, Charlie CX, Ja. hon är såhär läder och whip. Exakt. Vi har Sara med the flowers, Ja, Hawaii. exakt. And who are you? Who are you? Who am I? Who am I? Alltså jag har ju alltid tyckt att det varit väldigt kul att vara något eget, vara något... Jag har ju haft den här warrior woman. Det är det man kommer ihåg Just från det, mig. det är precis det du har haft. Och lite goddess woman Ja. så. Jag tror väl att jag vill vara något mellanting mellan så här, för att genom ens kläder och det man har på sig så kan man liksom få den här känslan som man kanske vill leva sig in i och alltså det är lättare att klä sig på det sättet som man känner att okej, det här skulle jag verkligen vilja uttrycka i mig själv. Ja. Och därför använder man de här kläderna för att känna sig lite så. Men lite det här, jag tycker om det här hårda uttrycket men jag är inte hård som Cardi B precis med såhär Nej. tuppa och Nej. more pure white. Queen of Dragon. Lite så, dress it hard, be yourself. Gud vad svårt. Det här måste ju få komma när jag väl är framme med låtarna, eller hur? Emily, don't press me. Alltså, don't press me. Don't press to have like everything figured Verkligen. out. Oj, och vi ska få höra en låt. Ja, men vill ni höra en låt då? Ja, jättegärna. Fan, jag ska köra igång lite med Eternity. Yes. Det här är lite mer sommarvibe då. Som när vi skrev den här så tänkte jag på... Så det här hade varit ett perfekt tillfälle. Eller Vegas-låt, eller? this is not Vegas, but No, it's it's not Vegas. summer. Summer? Is it Eurosummer or what is it? This is summer. Okay. Like Midsummer? Ja, men jag kan visa. Jag gjorde en låt som heter Midsummer. Som it's not there yet. Vi har bara börjat med den. Jag har inte hört senaste mixen. Okej, så det här är Eternity. Eternity. Den här är en raw mix, men den här skickade jag till Clean Bandit och tänkte att den kan passa oss som ett samarbete, som en feature. Och de Har nappat. har nappat, så det känns kul. Men man vet ju aldrig, sånt här tar ju tid. Så att, ja, Eternity. Den har jag skrivit i LA med 4 writers, eller 3 andra. Jag känner redan. Men jag tror jag är lite mer dance. Yeah, I feel Dance it. pop, you know? Yeah. Ah, jag älskar den redan. Otrolig. Men ni hör att det är liksom i summer. Alltså riktig sommar. Jag älskar den här. När vi skrev den, det var så här, vi fick chills. Och nu är det här bara liksom en första... Den där kommer bli en hit. Visst. Alltså I can promise you. Ja, men det är därför jag vill liksom bunkra, ta ett steg tillbaka lite grann och bara så här, hitta ett idé. Ja, Exakt. Och lite det älskar jag. Jag älskar att man får gå ner och nörda in sig lite grann i så här uttryck, text och liksom inte bara släppa för att släppa utan så här, göra musik som verkligen känns riktig, du vet. Ja. Så det här är Eternity. Hade varit Ja, det kändes kul. verkligen som en ny du. Verkligen. Du får skriva And I med love it. låtskrivare som också så här, har gjort de här grejerna och bara vet. Den är skitbra verkligen. Tänk dig riktiga stråk. Och Den bara, känns redan som att den finns och är en hit. visst, det är det Ja. som ska kännas. Ja, det är lite kul. Så att den här ligger lite så på Ja, paus. alltså men det där, är det den som kom? Nej. Jo men den här är... Det är inte min första singel, nej. Jag kan Den visa där min vill jag singel ska till komma september. nu. Jag vet. Men vadå, när kommer den där kunna komma? För Den det där där- måste vara en sommarlåt alltså. Det kanske kommer i slutet av som I don't know. Slutet! I don't know, jag vet inte. Men varför kan du inte släppa? Jag vet. Det här är september. Kan du berätta? Det här är september. Det här är september. Nej, den heter Gravity men kommer i september. Walls built them high. I give up before I give anyone a try. In every phase, some reasons why. Det är så To jävla bra. hit the brakes before I ever cross the line. Caught in between, just living and breathe. No guarantees, I'm taking a lead. Oh, 'cause gravity.
men ska vi sticka Okej, då? nu ska vi alltså bege oss. Vi ska Håret på- är snyggt. Håret är helt fantastiskt. Du hade någon sån locktång som lockade sig själv. Som Otroligt. tog. Ja. Ja, nu Okej. har vi liksom jobbat med tiden. Vi är vi är sena. Men 25 nu- minuter sena. Men vi kommer komma in i första perioden. Yes, Let's rock, let's go. Never met someone like you, felt something like your touch. I wish we would have met tonight. Sure, I've had Kan man inte göra, men I'm doing it anyway. Får man inte bara plocka? Man måste ta sin thumb. Ja men här då, här sitter man liksom och hänger eller? Nu blev det mål. De har ingen TV kvar eller? Nej. Men vänta, våran kille kanske gjorde mål. Men här hänger man då i periodpauserna. I pauserna? Ja. Man har ingen sån Så här där family uppe? and friends. Nej, eller jo, det har vi Ja. där uppe. Men här liksom baksidan kan man ta med barnen Ja. och bara äta lite och Hänga och snacksa. äta lite. Men vänta, nu gjorde de mål. Okej. Det står 1-0. Ni vita eller är ni... Jag vet inte. Jag tror att vi är silvriga. Ja. Men han är inte inne på plan nu i alla fall. Nej. Ja. Kom igen! Bra Bibi, kom igen Bibi! Snyggt! Kom igen! Fortsätt! Snyggt! Såg ni? Det var stort ut! Kom igen, bara fortsätt, grinda! I'm dying! Nej, fy fan vad söt. I would like to have 5 for 10. Jag är speltorsk. Ja. Nej, och du bor i Vegas? Ja, jag vet. Så That's bad for you. That's bad for me. Yes. But then I've learned to control myself. Oh, you learn? Yes, I've learned. Yeah, we can take 40 for 20. Så hoppas jag nu att han har ett annat nummer. Okej. Men vadå, jag förstår inte. Hur står det på kvitto? Alltså vad Här är står det det? liksom så här är 30 Ja, till. till det där. Men det är bra för du betalar ju, det går tillbaka till Arenan. alltså kassan, till laget. hem. Ja, det gör ju det. Till din hemkassa i slutet. Alltså jag känner att idag är dagen då jag vinner. Alltså, Är det det? Vet ni, jag brukar köpa varenda match. Känner du dig mycket som en så här hockeyfru? Alltså här i Vegas är folk så, vet folk vem du är? Nej, Nej. nej absolut inte. Nej, Alltså absolut inte. Jag bara no. Nej men typ nu För jag tänker att hockeyn här är väl ändå rätt stor, eller är den inte det? 100%, alltså de vet ju hur Alex är. Ja. Så det vet de. Men jag tänker typ i så Manchester vet ju alla liksom vem Lindelöf är. Alltså, ja, 100%. men ni kan gå ute utan liksom... Ja, antagligen för att vi inte heller är så mycket ute så har man Nej. inte känt av den. Men det är Nej. klart, de vet, om jag är någonstans och liksom så här, men min kille spelar i Vegas, då, Ja. de vet exakt hur man Ja, är så här, exakt. såklart. Men Och inte det är så att kul. folk kommer fram till dig Nej. ute? Nej. Det hände ju i New York dock. Ja. När jag var på så här Times Aha. Square första gången. Vi bara så här, Clara Hammerström, I love Melodifestivalen. Jag bara, what? Alltså du bara, ja precis. Ja, Ni kommer fram för exakt. mig, inte På för så här att jag... Times Square liksom. Det var för din egen musik. Ja, nej. Och så gjorde han så här. Han gav telefonen. Can you take a photo of us? Till Alex. Nej, till Alex! Ja. Jättekul. Guess what? A life without some love is not a life. Guess I gotta do the best I can with what I got. So I'm just gonna go. Verkligen. Vad sjukt. Ja. Ah! Nu har han pucken. Nu har han pucken. Nej, men varför tog han inte den? Han lämnar den till honom. Nej. In mot mål. Och nu har han den. Nu står han där. Han är redo. Han är redo. Okej, kom igen. In. Oj. Mål. In framför mål. Den målvakten var så jävla bra. Kids shade eyes. Va? Vill du ha något Nej, annat? nej. No, that's perfect. Ska du ha något mer? Nej. Shade eyes är ju väldigt speciellt. Isglass som man typ har. Thank you. Vad sjukt. Nej, den är klar där. Nej, men alltså, det är bara tjejer. Ser ut som att någon har avfrostat frysen. Thank you. Ser du?
Så det här är ingen smak på den här. Är det inte? Så nu tror jag att man tar men smak va? här. Gör man? Ja, så att alltså, det här är verkligen, du köper shade ice. Men vart tar du smaken då? Här tror jag. Kolla här! Okej! Nej, vad roligt. Tigers så- blood, Ja. blue raspberry. Det Pina tror jag på. colada, cherry eller Ska vi orange. göra lite olika då? Du kan ju göra alltså, så här, små delar. Vi kör på det, lite små delar. Ja. What? Okej. Och så kör vi lite Yes. blood här. Ja, ja, ja. Nu är det någon som har fått sin period. Ja. Och så kör Vad vi är lite. orange cream? Vi kan ta lite av det, va? Ta lite orange där på sidan. Okej. Jävlar. Cherry då. Ser ut som en sån. Pina colada kanske Herregud. här. Och jävlar, det blir pina colada överallt. Men min cherry smakade verkligen. Eller pina coladan då? Det här är verkligen is med smak. En shade icen som vi åt i Hawaii, den var ännu mer shade. Alltså det är verkligen så is. Men lite för mycket smakämnen. Ja. Har jag slölat ner mig med det? Okej. For 20. Den är bra. De bara, we're just close to that. Jag bara, nej. Nej, jag Bara, behöver. Hon sa, another one? Jag sa bara, det? yes. Det ser ut som Ja, samma nu är det nummer. på tre, nu är det på treorna igen. Men alltså jag tror att jag har köpt en 3 redan. Ja, det har du. Kolla, 3, Ja, det har du. 1, 4. Och sen var det här 3, 1, 2. Okej, ja men då börjar jag med den. Sist! Är det det? Nej, man. Ja! Hörde du det? Biter du på naglarna? Ja, nu ja. Gör det? Nej, det kan jag inte göra. De är så fina. A few moments later. Nej! Åh, vad tråkigt! Okej, nu vill jag veta, kommer han nu, hur är han efter en match när de förlorar? Ja, men det kan vara olika. Är det så? Ja, absolut. Men, Ingen bra stämning hemma eller? Alltså speciellt inte om han har varit med och orkat förlusta på det sättet. Men Det har han ju inte idag. nej, alltså de spelar så mycket matcher. Ja. Så det går inte heller att hänga upp sig på en match? Nej, alltså det är liksom, det är 3 matcher i veckan. Ja, det är så Så att jävla mycket. vad du kan göra... Vad gör han nu när han kommer hem liksom? Har han då en rutin? Ja, nu är det ganska tidig match, så det är, annars är det bara så här på med byxorna, massage och sen han brukar kolla igenom sin match. Typ, kolla vad han har gjort och vad kan han göra bättre. Men vad duktigt. analysera. Men nu så, när det är så tidig match, de ska åka iväg på roadtrip så har vi tid att laga mat tillsammans, vilket är nice. Nu kan ni ha lite mysigt ikväll. Ja, kanske. Han kommer säkert inte komma hem. Han har ju rutiner till matchen så han får ju behandlingar och massage och sådär. Hur länge är de borta efter en match? Alltså en timme till en halv. Ja, tuff match. Men alltså, när ses vi nu då? Du, jag tycker vi ska ses i LA nästa gång. Det tycker jag också. Du får inte lämna. Ska du boka om dina biljetter? Jag ska det tror jag. Du ska? Ja. Du stannar längre? Ja, men jag kommer i vilket fall stanna när du är där. Ja, Så ja. vi kanske liksom ses här direkt snart igen. Du blir inte av med mig? Nej, Det är det liksom var redan trevligt. är det på torsdag. Ja, jag känner att det är för trevligt. Ska vi det här var sjunga den skitkul. låten då? Ja, nej, men kanske jag gör en ny I bag. Cali. I Cali. I Cali, Åh, längs då måste vi vattnet sjunga i Cali. It's Men du, party in vet the du? US? Nej. Du har ändå fått, alltså min syn har ändrats på Vegas. Är det så? Ja. Jag har gjort det. Ja, jag känner ändå så här, vet du? Ja, skulle verkligen kunna tänka mig att åka hit igen. Visst? Ja. Vad kul att du känner så. Vad kul att ni också, alltså, du känner ju att du inte är riktigt helt klar med Vegas. Nej, Och du jag behöver känner åka att jag har vidare. mycket jag ändå vill fortsätta se. Och jag tycker Det är ändå så det finns bra. så mycket mysiga områden och grejer att göra. Visst, Liksom. alltså det är mer till ögat än vad man tror. Ja. Och när man kommer in, du var ju verkligen såhär när jag textade dig, bara i Vegas och du bara... Nej, jag var så överstimulerad. Jag var så, Vad ska jag göra? jag måste sova. Ja, oh my god. Men Nej. nu känner jag att det känns som att jag är i LA. Visst, Ja, lite så så, mysigt. matcha. Så. Ja, gud, tack snälla att vi har fått följa med idag. Ja, så kul att ni kom. Skitroligt. Och tack för Jättemysigt. håret. Ja, Det var- varsågod. Och tack alla ni som har tittat så ses vi snart igen. Hejdå!